Fem steg till integritet Integritet är en viktig och värdefull aspekt av våra liv. För att upprätthålla integriteten och skydda våra personuppgifter finns det flera steg vi kan ta. Här är fem viktiga steg för att uppnå integritet. 1. Medvetenhet och utbildning Det första steget till integritet är att vara medveten om de olika hot och risker som finns för vår personliga integritet. Genom att utbilda oss själva om integritetsfrågor och dataskydd kan vi förstå vilka typer av information som kan vara känslig och vilka potentiella hot som kan finnas. Detta kan inkludera att lära sig om integritetslagar, rättigheter och bästa praxis för att skydda våra personuppgifter. Två, starka lösenord och autentisering. Att ha starka och unika lösenord för våra onlinekonton är ett viktigt steg för att skydda vår integritet. Genom att använda en kombination av stora och små bokstäver, siffror och specialtecken kan vi göra det svårare för obehöriga att få tillgång till våra konton. 3. Säker internetanvändning. När vi använder internet är det viktigt att vara medveten om vilka webbplatser vi besöker, vilka appar vi använder och vilken information vi delar online. Genom att vara försiktiga med att klicka på misstänkta länkar, ladda ner filer från betrodda källor och undvika att dela för mycket personlig information online kan vi minska risken för att bli utsatta för bedrägerier, identitetsstöld eller andra integritetsintrång. 4. Skydd av personuppgifter Att vara försiktig med att dela personlig information är en viktig del av att upprätthålla integriteten. Innan vi delar någon form av personlig information, som vårt namn, adress, telefonnummer eller kreditkortsuppgifter, bör vi överväga om det verkligen är nödvändigt och om vi kan lita på den mottagande parten. Att vara medveten om integritetspolicyer och dataskyddspraxis för de tjänster och företag vi använder kan också hjälpa oss att fatta informerade beslut om vilken information vi väljer att dela. 5. Användning av säkerhetsverktyg. Slutligen kan vi använda olika säkerhetsverktyg för att ytterligare skydda vår integritet. Det kan inkludera antivirusprogram och brandväggar för att skydda våra enheter från skadlig programvara, krypteringsverktyg för att skydda våra känsliga data och virtuella privata nätverk, VPN, för att skydda vår internettrafik och anonymitet online. Genom att använda dessa verktyg kan vi öka vår integritet och minska risken för att bli offer för dataintrång eller övervakning. Sammanfattningsvis är integritet en viktig aspekt av våra liv och det finns flera steg vi kan ta för att skydda den. Genom att vara medvetna om integritetsfrågor, använda starka lösenord, vara försiktiga online, skydda vår personliga information och använda säkerhetsverktyg kan vi arbeta mot att upprätthålla vår integritet och säkerhet i en allt mer digitaliserad värld. Tack för att ni har tittat på den här videon! Vi ses i nästa videon!